Good morning. Hey. Looking very nice. Looking sharp. Idag ska vi till en annan strand. Det är en fin strand, finare än den här. Och en bar som har lite utsikt. Får se. Ni får se när vi kommer fram. Destination Diamond Cliff. Bara vara här i några timmar, äta mat där uppe och sen åka hem. Det är redan varmt. Klockan är 22:30. Här uppe har vi baren från strandsidan. Vi är ju då ensamma på den här stranden för att den är lite avlägsen. But I recommend. Om ni ska hit. Diamond Cliff heter baren. Så går man ner från trappan och sitter med den fina stranden. Min mamma står och skriver i sanden för att hon ska bevisa att det bara är vi som är här. Men alltså det kommer ju försvinna när högvattnet kommer, så värt. Nu ska vi bada. Jag hoppas det inte finns maneter här. Det är det enda jag inte vill se, maneter. Sen är jag klar av det mesta. Men inte dem. Nu har vi varit här ett tag. Men vi är trötta ganska fort. Vi ska gå upp och supporta restauranger istället. Kanske ta någon... jag funderar på att ta fruktshake. Någonting fruktigt. Inte bara cola. Nu har vi beställt mat och dricka. Här är min jordgubbs... shake. Oj, spin around. Oj. Oj. Och vitlöksbröd med ost. Lite chicken saute och tonfiskmacka. Ja, jo, det är inget ovanligt. Här är vår utsikt. Ja, mycket fiskar. Åh, söt det var. Lägga fina ögon. Nu har vi åkt ifrån Diamond Cliff till en annan liten strand. Vi ska bara kolla lite, se om det finns något kul. Vi hittar inga apor på vägen hit, så det är väldigt tråkigt. Nu vet inte jag vad jag gjorde med kameran, men det verkar vara okej. Nu har jag bytt om till en typ halvt heltäckande tröja för att jag börjar få utslag på mina axlar. Cold! Så nu ska jag vara snäll, jag ska bada i den här. Mitt kort var fullt, så jag fick byta från den andra kameran. Det jag sa var i alla fall att jag har tagit på mig en typ heltäckande tröja för att jag har börjat fått blåsor på mina axlar. Och smörjer sig för dåligt! Nej, det gör jag inte alls. Så nu ska jag vara snäll och täcka mina jävla axlar så jag inte får någon färg på dem istället. Nu är vi hemma igen förresten, om ni missat det. Vi såg inga apor. Jo. Ja, en apa på vägen dit. Nej, inte när vi väl letar efter dem. Så nu ska vi ut och bada igen. Stoffer ska väl pre-drinka lite inför padden. Och jag ska bara dö i en pool. Hej. Nu har jag och mamma beställt en strawberry milkshake. För att det är så varmt här ute. Behöver bli kall. Fast nu är det ingen sol. Så nu är det lite bättre. Men den kommer tillbaka. Hola. Nu är klockan 27. Stoffe är på paddel.
Men grejen är att hans paddel började 4:30. Och han är inte hemma än. Och jag och mamma är jävligt hungriga och bara vill äta. Så jag är... Jag tror att hon är mer trött på dem just nu för att pappa är med honom. Och alltså om de inte kommer hem så kommer vi bara skita i dem och liksom dra iväg. För så jag orkar inte vänta på dem. Om ni undrar så är min klänning från NAKD. Jag tänkte bara säga det. Idag ska vi äta pizza där borta. Och vi måste nu korsa vägen. Se om vi överlever. Här, lite bättre. Solemare pizzeria. Pizza. Det här kan ju inte bli fel. Ja, där. Vi var inne på 7-Eleven. Kolla min fina glass. Det är en ros. Nej, men lägg av. Mamma försökte äta den innan jag filmade. Wow. Ola igen. Nu har vi kommit hem. Från maten. Vi åt pizza. Det var gott. Stoffe och mamma och pappa ut och spelar. Jag är som vanligt inte med. För jag vill inte. Så jag är bara hemma och kollar på YouTube. Men ja, det var typ det jag skulle säga. Godnatt. Syns någon dag när vi har någonting roligt att göra. Antagligen inte imorgon. Bye bye.